Jag heter Ove Edfors, jag är professor i radiosystem vid Lunds universitet och jag tänkte berätta om stora intelligenta ytor. Trådlös kommunikation, den har gått från rundradio till vad vi har idag. Och rundradio, det är det här gamla, hederliga P1, P2, P3 och så vidare. Det finns en radiosändare och alla lyssnar på samma kanal kan man säga, eller program. Men tittar man på moderna trådlösa system så har alla sina egna kanaler och de kommunicerar med flera olika system. Vi har basstationer, vi har mobiler, de kommunicerar med de här basstationerna. Men mobilerna kanske även är kopplade till wireless LAN-accesspunkter. Och några har säkert trådlösa headset och andra device de kopplar in. Vad är då den generella trenden här? Jo, de här prylarna vi har, de kopplar upp sig mot allt fler olika system och olika accesspunkter i omgivningen. Från att vara en stor radiosändare så har vi kommit till en massa små prylar runt omkring oss som vi kan koppla upp oss till. Det finns 5G, det finns Zigbee, det finns Bluetooth, det finns Wi-Fi och så vidare. Men vad är då, vad skulle hända om alla ytor i vår omgivning kunde sända och ta emot signaler istället för att vi har många enskilda såna här accesspunkter? Och då kommer vi kanske i ett läge där taket och väggarna och möblerna kan kommunicera med våra enheter. Och då får vi det här konceptet stora intelligenta ytor. Och ett första steg på vägen mot de här stora intelligenta ytorna, det är ett testsystem som vi har för någonting som kallas för Massive MIMO här i Lund. Och det kan ses som en liten intelligent yta, den här arrayen med antenner vi har här. Och det här systemet är 22 gånger effektivare än LTE eller det vi kallar 4G idag. Och det innehar världsrekordet i spektrumeffektivitet tillsammans med Bristol University sedan 2016. Och Massive MIMO har då idag blivit en viktig del av 5G-standarden. Men det här är som sagt en liten intelligent yta. När vi tittar på större intelligenta ytor så kan vi fundera vilka fördelar skulle vi få. Jo, radiosignalens effekt den kan minskas drastiskt. När man gör den här ytan större och större som kommunicerar med en enhet så kan den totala signaleffekten som man behöver skicka, den minskar när den här ytan ökar och det minskar proportionellt då mot storleksökningen på den här ytan. Så vi får helt enkelt svagare signaler vi behöver skicka för att göra samma sak med radiokommunikation. Vi kan få tillförlitligheten att i princip bli 100% för var man än befinner sig, även om man är i ett miljö med väldigt mycket blockerande objekt och så vidare, så kommer den här enheten att kunna ha bra signal till åtminstone några delar av den här ytan. Så man är aldrig i signalskugga. Man får inte den här dippen i sin mottagningsförmåga och plötsligt så har man tappat förbindelsen. Det är också en stor fördel. Och vi kan också skicka mycket större datamängder med den här typen av ytor. De kan koppla upp sig till många enheter samtidigt på samma resurs utan att de stör varandra. Så att vi kan mångdubbla antalet enheter som kan kommunicera jämfört med tidigare system utan att använda mer frekvensutrymme. Och antalet samtidiga enheter det ökar också med arean på den här ytan som vi använder. Och en liten illustration av det här att i teorin så kan, om vi tar den här Avicii Arena eller Globen i Stockholm, den kan, om man sätter en yta som är 4x4 kvadratmeter i taket på den så kan man rent teoretiskt betjäna 14 000 enheter samtidigt vid 5 GHz som då är den frekvens man opererar på. Och det här är då storleksordningen 1400 gånger effektivare än vad vi kallar 5G idag. Och förutom de här fördelarna så kan vi även ladda enheter med de här ytorna. Och igen så är det så att med större ytor kan vi effektivare överföra energi i rummet och vi kan fokusera den här energin till en punkt där det finns en enhet som behöver energi. Och då kan vi göra trådlös energiöverföring. Och den här effektiviteten den ökar också med arean. Här kan vi till exempel få
trådlösa sensorer som mäter temperatur och såna här saker som vi inte behöver byta batterier i, utan de kan helt enkelt försörjas med energi från den här ytan själv. Och vi kan även använda de här ytorna lite mer exotiskt, att mäta förändringar i rummet. Man kan mäta signalen mellan olika delar av den här ytan, hur radiosignalen skickas emellan. Och då kan man till exempel upptäcka, om man gör gester, så kan den här ytan upptäcka de gesterna. Man kan, säg, sänka ljuset eller stänga av tvn eller vad man nu vill göra. Så kan den här ytan själv mäta vad som händer i rummet. Och det här med gester är bara ett exempel. Man skulle kunna mäta till exempel andningen hos en människa, hur bröstkorgen rör sig ut och in för att i en sjukhusmiljö till exempel bevaka patienter och så vidare. Och vilka är då de stora frågorna och utmaningarna här? Ja, vi vet inte exakt var de teoretiska gränserna går. Hur höga datahastigheter kan vi skicka? Hur många samtidiga enheter kan vi betjäna? Och hur mycket energi kan vi överföra trådlöst? Det vet vi inte idag. Och hur ska då en sån här intelligent yta byggas? Vad är möjligt med dagens och morgondagens teknik? Hur kan vi distribuera den databehandling eller processning av signalen som behöver genomföras? Hur kan vi distribuera den över den här ytan så att vi bara processar saker lokalt där de behöver processas? Hur kan vi synkronisera elektroniken mellan olika delar av den här ytan? Och det är en central del i det här för att få det att bli riktigt effektivt. Vilka krav på precisionen ställer olika tjänster? Och var ligger den bästa avvägningen mellan pris och prestanda? De här systemen är inte säkert att de är så billiga att bygga, men de har en massa fördelar. Och då är frågan, var har vi den bästa avvägningen? Hur kan vi bygga det bästa systemet med minsta möjliga resurser? Och vad är det vi arbetar med idag? Jo, vi tar fram de här teoretiska gränserna för vad som är möjligt. Vi utvecklar ett testsystem för att utforska de här praktiska gränserna där vi bygger upp de här ytorna med hjälp av antennelement som vi har på paneler som vi kan sätta upp i en miljö. Och vi samarbetar även nationellt och internationellt med både akademi och industri här. Och Reindeer där är ett EU-projekt som arbetar med delar av de här frågorna som vi deltar i tillsammans med till exempel Linköpings universitet som också är med i ELLIIT. Och inom några år då så hoppas vi ha ett fungerande testsystem där vi och våra forskarkollegor kan utföra experiment på alla nivåer från grundläggande radiokommunikation till tjänster och applikationer där man kan göra maskininlärning och andra saker för att göra till exempel såna här att fånga gester i rummet. Man kan styra robotar, man kan styra såna här drones in i miljön till exempel. Och det är det här vi siktar på att komma till inom några år så att vi verkligen kan testa hur bra är det här konceptet, hur möjligt är det att genomföra det, hur praktiskt är det. Tack så mycket. Tack för detta spännande Ove och välkommen in i den där här studion. Tack så mycket. Du, det här var ju väldigt lite exotiskt kan jag tycka, men vi ska ju reda ut ett och annat här. Först bara, hur blev du intresserad av detta? Det här med stora ytor, ja. Det kom upp på ett morgonmöte vi hade varannan vecka eller om det var en gång i månaden på fakultetsklubben. Alltså, vadå, så hela idén, är ni, det är en idé härifrån? I alla fall det koncept som vi jobbar med, ja. Ja. Mm. Och det var ganska många år sedan, 2016 kanske det var. Okay. Mm. Och där var vi ett gäng som satt och fikade någon gång ibland och diskuterade galna idéer. Och den här kom som en fortsättning på ett tidigare projekt som vi hade haft. Och så, men det här var ju lite spännande om man kunde göra det här 10 gånger större och utveckla det här konceptet ganska rejält. Mm. Och någonstans där i en skinnfåtölj på fakultetsklubben föddes det här en onsdag morgon. Ja, skinnfåtölj uppe, vi är just nu i centrala Lund här, så upp där mot LTH någonstans. Yes. Där hände detta. Men du, om vi då går backade ännu tidigare, när, har du alltid varit intresserad av sådana här
frågor? Alltid radioteknik? Och... Nej, inte nödvändigtvis, men det är där jag har hamnat. Jag har alltid varit fruktansvärt nyfiken, men sen får man begränsa sin nyfikenhet. Ja. Om man ska... Ja, för jag hör ju att du kommer från norra delarna utav Skåne, om man säger så. Ja, ganska långt norr i Skåne. Ja, och det var Ångermanland, var det det? Yes. Ja, så där, redan där, någonstans vid Övik-trakten, där var du intresserad av de här prylarna som barn? Nej, det kom nog senare faktiskt. Det var när jag studerade så blev jag inriktad på det här området. Ja, pluggade du här i Lund eller? Nej, jag pluggade i Luleå, så jag har varit ännu längre norrut än Ångermanland faktiskt. Men det var teknik redan från början? Teknik har det nog varit mer eller mindre hela tiden. Mm. Men jag började studera datateknik en gång i tiden och sen hamnade jag i det här området på något sätt. Ja. Men du, det är en huvudtanken jag får då är ju här, men okej, jag förstår, många små antenn. Vad är själva idén på den här skinnfåtöljen som gör att detta blir bättre än en enda stor? För det är ju någonting som händer när det är många enheter. Ja. Ska vi säga att precis som man har en kamera. Mm. Om du har en större lins får du en skarpare bild. Och det är precis samma sak. Du får större, bättre ljuskänslighet och du får en skarpare bild om du har en större lins. Mm. I princip är det samma sak med antenner. Om man har en stor yta med antenner som jobbar tillsammans. Mm. Så får man en bättre och bättre upplösning, en bättre och bättre skärpa. Men om man nu tar en stor lins eller en jättestor antenn men bara en. Vad är om jag har en superbra antenn som den inte kan göra men som en yta kan göra? Ja, i optik då är det en lins som fokuserar och du måste skruva på det här rent mekaniskt. Mm. Har du en stor parabolantenn så måste du rikta om den rent mekaniskt. Men genom att göra digital processning över hela ytan så kan man rent signalbehandlingsmässigt eller beräkningsmässigt göra den här fokuseringen helt elektroniskt. Mm. Och då kan man få de här fördelarna. Men hur ser det ut? Jag menar en yta. För det första, hur stor yta? Nu beskrev du globen här och det var 4x4 med. Hur stor yta pratar vi om här? I det stora, där vi bara tänker på vad som skulle kunna vara möjligt, så kan man tänka sig att alla ytor i ens omgivning, taket, väggarna, husväggar, allt. Mm. Det kommer ju inte att ske i verkligheten naturligtvis. Nej. Men behöver man så mycket då? Nej. Det tror jag inte. Det hoppas jag verkligen inte, för då blir det för dyrt. Ja. Men 4x4 meter i taket på globen? Det skulle man nog kunna göra. Okay. Det kan man nog göra. Och det var ett exempel bara för att visa hur fruktansvärt stora skillnader det blir med en ganska liten yta trots allt. Så att den här oändligt stora ytan som man tänker sig i teorin, den kanske inte behöver vara större än 4x4. Men vad tänker du? Är det så att det är husväggar och så som... Är det att det är som en stor tavla, där hänger det en massa antenner och sen på den väggen hänger det en massa antenner? Är det så man ska tänka? Jag tror att i praktiken kommer det att bli ett antal antenner någonstans. Mm. Och så en liten bit bort ett antal antenner och sen en liten bit bort ett antal antenner. Och så här. Det kommer inte vara som man har tapetserat. Nej. Av rent ekonomiska skäl, om inte annat. Men, och då tänker jag ju, och då får du ursäkta min lite naiva uppfattning. Antenner, då tänker jag saker som sticker ut. Och liksom, ja. Och det tänker jag, det där ser ju rätt fult ut. Det bästa, höll jag på att säga, vore ju om man tryckte de här på baksidan av tapeterna och sen tapetserar man. Så var det klart. Men hur små kan de bli då? Alltså de här antennerna... Hur ser de ut? Är det där vi tittar, om man såg den här, det jag sa, den lilla ytan. Mm. Där varje sån här liten kopparfärgad pryl med några centimeters storlek var en antenn. Mm. Och det beror på vilket frekvensområde man använder. Och de kan bli... De bestäms av våglängden på den
radiosignal man använder. Mm. Och använder man höga frekvenser, då får man korta våglängder, och blir de här enskilda antennerna blir små. Men för när vi satt och pratade inför den här inspelningen, så var det ju en av det, tänk man kunde ha antenner i målarfärgen, och dök upp. Alltså, det hade ju varit rätt coolt. Ja, men, svårt men, att koppla ihop dem. Jo, jag förstår. Men är det då så att man sätter upp antenner och sen målar man över den ytan, eller är det så att det kan bli så litet så det finns inne i massa andra material? Jag bara försöker greppa den här bilden. Är du bekant med liknelsen? Ja, alltså, det är ju lite åt det här hållet vi har tänkt, att det här ska liksom bara vara en del av miljön. Man ska inte märka det. Man ska inte se att det är någonting. Men i verkligheten, så särskilt i början, så kommer man nog kanske att se, eller man får gömma det bakom en tavla eller något. Men tanken är att det ska inte liksom egentligen, det ska inte bli något buller, optiskt buller utav att det hänger en massa saker. Nej, lite av den här grejen, så att vi har så mycket, vi har wireless LAN-accesspunkter och vi har en massa prylar som vi ska koppla till. Och tittar man inne på ett kontor så är det prylar i taket så här överallt. Ja, men det ser ju rätt fult ut. Ja, men det här var tänkt att det i förlängningen ska kunna smälta in i miljön. Ja. Att det är en del av väggen. Ja, och det känns ju som det är en del av tavlan. Det är en del av skrivbordsytan. Men och köper man... Är det någonsin tänkt för privat bruk? Ska det bli god jul? Mamma, nu får du en liten vägg här med antenner. Är det kanske en bra idé. Ja, årets julklapp, en antennvägg. Men jag menar, vem är det som skaffar detta? Är det samhället som riggar detta? Vem? Jag skulle vilja säga, i början så är det bara sådana som oss som testar det här och försöker. Ja. Och sen kanske man i högre belastade miljöer där man har väldigt mycket människor och man behöver väldigt... Tänk dig en fotbollsarena där man har tusentals människor som kanske alla vill se varsin vy av en repris av ett mål. Mm. Och alla vill ha sin egen videolänk samtidigt. Ja, men de är på arenan. De har ju biljett. De kan ju vara live. Ja, men de vill ha den där reprisen okay, också. Okay. Och om de vill göra det, då kan man tänka sig att i en sån miljö, ja, där kan den här, för det här kommer ju säkert inte att bli särskilt billigt i inledningsskedet i alla fall. Nej. Där kan man kanske se att de här är en av de första typen av ställen där man kan installera såna här system för att verkligen klämma ur det sista ur kapaciteten man kan få med ett sånt här trådlöst system. Ja. Men förstår, så det blev ju mindre, alltså med täckning, alltså det blev stabilare system också? Ja. Och där tänker vi oss kanske främst på såna här väldigt tidskritiska och tillförlitliga applikationer som industrimiljöer. Ja. Om man har robotar och automatiserad industritillverkning, omkonfigurerbara produktionsmiljöer, då kanske man inte vill ha sladdar med kommunikation till varenda pryl här. Mm. Utan man vill göra det här så att det är lätt att konfigurera om, lätt att flytta, då vill man ha trådlös kommunikation. Men mycket sån här, ska vi säga, industriell tillämpning och så här, där kräver man väldigt hög tillförlitlighet och korta fördröjningar för att annars går saker sönder och det kan bli stora skador och så vidare. Ja. Där i en sån miljö, och de är också dessutom särskilt svåra att använda radiokommunikation i, för att det är ofta man hamnar bakom ett plåtskåp som skuggar något eller något sånt där. Ja. Och där får man då den här tillförlitligheten i sådana miljöer. Mm. Ja, spännande. Jag tänker på så här, du nämnde fånga gester. Ja. Ja. Och en sak man snappar upp här under de här veckorna då vi filmar massa elitsamtal, det är att det finns ju många olika tekniker. Men jag menar, jag har ju sett exempel där man med kameror fångar gester. Ja. Och så. Varför ska man fånga det med antenner och varför ska man inte ta det med bild? Ja, jag kan se flera olika anledningar till det. Ja. Man kan till exempel tänka sig att filma överallt i ett rum från alla vinklar så att man ska kunna fånga gester. Det känns också lite så här integritetskränkande att bli så övervakad med något som är bild. Mm. Jag tror att det känns mindre integritetskränkande om man vet att det här systemet kan tala om jag vinkar.
men det kan liksom inte ta ett foto av mig i den här miljön. Mm. Det kan vara mindre integritetskränkande på det sättet. Mm. Sen har ju radiovågor har ju andra egenskaper än ljus till exempel. Om jag gör en gest under bordet här, då kan inte en kamera som sitter i taket se den gesten. Men med ett radiosystem så kan den se vad som händer bakom bordet. Varför man ska göra en gest under bordet? Men, för att det finns ett bord här. Nej, nej, men, nej, jag förstår. Ja, men det är, absolut. Och det finns till exempel också att man ser igenom olika material. Tänk dig på ett sjukhus, det ligger en patient med ett täcke över sig. En kamera kanske inte kan se om den patienten andas eller inte. Men det är något som rör sig där inne. Ja. Och det kan man med radio till exempel. Okej. Upptäcka att bröstkorgen häver sig i bra takt och så vidare. Ja. Det kan man tänka sig. Ja, den, så det finns andra jag förstår. Kompletterande saker man kan göra. Ja. Men du, energimässigt, vi pratar ju mycket om teknik som drar. Hur energikrävande är detta? Som jag sa, så den utsända radiosignalen, den kan man göra mycket svagare om man har en stor yta. Så på den sidan så vinner vi. Men sen finns ju den här, det jag sa, den här processningen som man gör bakom just det. I kulisserna för att åstadkomma det här. Och den vet vi inte idag hur effektiv den kan bli, hur mycket energi den kommer att dra. Men energiförbrukning är ju ett viktigt. Ja, men det är ju det. Och det kommer ju tillbaka här. Och det här är ju spännande, för det låter ju som att det är ganska tidigt ändå i processen vad man kan göra av det här. Om du då säger, vad tycker du är det sämsta? Vad är det svagaste med detta? Vad tycker du själv att det här är ett område som... Det svagaste. Det är svårt att veta. När man håller på att forska på något, då är det ju såna här saker som man inte vet och sånt här som man tycker verkar... Är det där verkligen möjligt? Det är sånt som är utmaningar. Ja. Så att sånt som är svagast kan ju vara lite kittlande. Liksom. Lite kittlande. Kan man övervinna det där? Jag vet inte riktigt vad jag ska svara tänker på någonstans den frågan. Vi pratade lite tidigare utifrån hela tillvaron. Att allting blir spårbart och allting går liksom att övervaka på olika sätt. Ja. Allt kan ju missbrukas naturligtvis. Ja. Det kan jag tänka mig. Och man får större möjligheter att missbruka saker också naturligtvis. Samtidigt som man får större möjligheter att bruka så men det är ju annars, öka möjligheterna. Det går ju igenom i många olika tekniker här. Ja, det gör det. Ja, spännande. När tror du att Massive MIMO, är det er term också? Nästan. Men den finns, den tekniken finns redan. Där kommer den komma in i den svenska akademins ordlista som är en av de mest använda orden. Ja, snart hoppas jag. Ja, vi hoppas på det. Jag tror inte det går så snabbt. Men, Ove, superspännande. Ja, men många av de här prestationerna är väldigt konkreta och man känner att men där känner jag igen. Det här var ju ändå ganska mycket nytt. Ja, och spännande. Spännande, kittlande. Jag förstår varför ni vill forska och utforska, för det låter ju som det är lite pionjärverksamhet här. Lycka till på resan. Tack, det kan behövas. Ja, och tack för att ni var med och tittade.